Reddit bajs. Blowgamers och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Reddit Bajs, serien där vi kollar på memes, fanarts och andra roliga saker som ni lägger upp på min subreddit r/mattimum. Det finns en länk i beskrivningen. Gå med idag. We have fun. Let's look at some memes. Upgrade. Perfect. Yes, it's the baby Yoda, most famous cat on the internet. Iris cat baby Yoda. If you haven't seen this, then you aren't following me on TikTok or Instagram. You can press links in the description to follow. Är hon inte söt eller? Anna hade gjort en liten så här baby Yoda mössa som vi kunde sätta på Iris Ellis. She loved it. Look cute. Okej, vad är det här? Stop this. Why this? I don't like this. This is not fun. It is not original. It is not fun. And most importantly, it's not fun. Pytt i panna. Ja, alltså jag fattar, but I don't like it. It's alive, speak my child. Jag tycker det var bra att Mattimus slutade med Steams sämsta spel. Oh frick, I forgot to give you a brain. Ska vi ha comeback av Steams sämsta spel? Jag har ju funderat lite på det. Eller om vi ska uppdatera den serien från Steams sämsta spel till Streams sämsta spel. Så vi kör Steams sämsta spel fast live on stream, and that makes videos. Och eftersom att då heter Streams sämsta spel, så kan man spela spel som inte finns på Steam heller. För det finns urusla spel där ute som inte finns på Steam. You know what I'm saying? What crap is this? Jag gjorde Met Badam. I hope you like it. I love it. Kolla, here I am looking kind of anime. And we have Globin. I like it, Globin. I'm gonna save this image. Ska vi se här. Det är Nicki Below som ligger högst upp med ett Rage Comic tema made meme. Va? Stemsite, Matti Mum. Vad spelar du? Stemsite. I play as Timmy in Sons of the Forest. Matti Mum. Åh, jag vill inte spela som Timmy. Alltså, okej. Det kommer vara en delay från att Sons of the Forest kommer ut till att vi faktiskt börjar spela Sons of the Forest. Eftersom att jag kommer vägra att spela som Timmy, så måste vi hitta ett mod som gör att jag får spela som någon annan. Martin Boom and Gluten be like, what are we doing? Oh. Oh. Yes. du är helt rätt ute. Helt rätt. Yes. That's how it is. Oh my god, en till Rage Comic meme. Let's go. Mattimum lägger upp en ny vloggvideo. Alla tittare njuter av vloggen. Mattimum ramlar på en trampolin och bryter 34 ben. Tittarna. Alltså, kan vi snacka om det att, kommer ni ihåg när jag och Marre var i Gävle? Då var vi på ett ställe som heter Jumpyard. Marre spelade in en vlogg and I fell. Jag åt skit på Jumpyard i Gävle. Sen så var vi på Jumpyard i Stockholm. Och vad gör jag där? Jag äter skit. Mattimum plus Jumpyard. Alltså om jag åker dit en tredje gång, I'm gonna die. Jag har gjort Mattimum fanart. Oh my god, look at that. It's the God Gamer merch fanart. You know, you have the God Gamer merch shirt. You have the God Gamer merch cap. You can buy it. Mattimum.se. Buy the merch if you want to. You don't have to, but you want to. Maybe. Good fanart poem. I'm gonna save this image. Baby Yoda Iris, I love it. I'm gonna save this image. Rin my Werner Roller. Thank you. Kolla vad söt. Now I miss my cat. I love my cat. Another Rage comic. Everyone asking for Kindergarten 2. Han säger ja. Han spelar det inte. Nej. It's gonna happen. Någon gång kommer jag att spela Kindergarten 2. Speedrunning Kindergarten 2. Any percent 24 hour long. Sometime. Oh my god. Trutzy boy with the epic merch. Look, you have both the hoodie and this one. Jag har den med. Titta, titta. Det är samma. You can also get the merch. Buy the merch if you want to. You don't have to. Where can you buy it? Mattibum.se. If Hult doesn't cut this away, you can get it at Mattibum.se. Mattibum ska vara med i vinterspelen. Du märker att du är ledig så du kan gå. Du köper biljetter. The Thing dyker upp igen och ställer in allt. Oh my god.
Yes, ah, det var tråkigt. Jag var taggad på att åka till Malmö och vara med i vinterspelen. Och jag var ju med i vinterspelen på distans. Men eftersom att det hade varit lite problem with this thing, the word you can't say on the YouTubes, because then maybe it will be a not good video. Det var lite av det här där omkring, och då kände jag att I don't wanna get this thing, so I don't go. So I stay here and stream. I'm sorry. Det blir tillfällen i framtiden. Epically. Vad tusan hände med Islanders? Älskar att titta på det och saknar spelet. Ska vi... Okej, okay, om den här videon får 3000 likes så gör jag ett nytt avsnitt av Islanders någon gång in the near month. That's a promise. Och jag har aldrig brutit ett löfte tidigare. Don't look at me, Kindergarten 2. What's this? Are we, do we have a musical producer here? Vem kan segla för utan vind? Vem kan ro utan åror? Vem kan skiljas från vännens din utan att fälla tårar? Då vänder vi på skutan och så... Vänta, vilket håll ska vi åt? Vi ska rakt... Oh jävlar! Oh my god, jag hörde inte ens att det var min röst först. Nu är det ju inte jag som är the musical producer här in the family, tänkte jag säga. Ja, men jag och Hult är som familj, va? Hult är the musical producer, så jag låter Hult ta och göra en instickare här och säga vad som är bra eller vad som är mindre bra med den här editen. All right. Okej, okay, nu har jag lyssnat här, och själva the major wrong i det hela liksom är att sången du har lagt in ifrån det där spelet är i fel tonart gentemot pianot du har lagt in. Så att det låter surt, låter falskt helt enkelt. Ja, alltså droppet är okej, så jag vet inte hur länge du har suttit i F-studio. Jag själv har suttit i F-studio i typ, ja, jag vet inte hur länge, 7, 8, 10 år kanske. Så att jag har ju såklart erfarenhet och så. Sen är inte jag pro på det, eller har fått någon utbildning, men sounds good, keep up the good work. Martin Boom slowrunnar, han är i nether, han är nära lava. Elin, jinx to die in lava. Martin Boom ramlar ner i lavan. Oh, det är torpa meme! Det är förtjänar, alltså torpa. Torpa doing the epic memes. Elin, stop jinxing me to die in lava, cause I die to lava every time you say that. Corporate needs you to find differences between this picture and this picture. They're the same picture. Det är fan ganska likt ändå. För er som inte såg streamen så testade jag att spela Elden Ring och försökte göra en karaktär som var så lik mig som möjligt. And I think it's pretty similar. Kolla här. Jag tycker det blev ganska likt. Det här är längst ner. Noll upvotes. Det är ketchup, påse, på pulvermos. I like it. Du får min första upvote. Och det var den sista memen som vi hade tid för idag. Men den här videon är inte slut än, för det är dags för veckans fråga på Discorden med Martin Skunk. Och dagens fråga är från ingen mindre än Floffu, som skriver: hur lång är du? Och sen så svarar Lukas Nards: han är 158 centimeter. Sen svarar Senpai: jag är längre än Bumby at the age of very young. Damn. Och så skriver Addemannen: då han var på Nordsken så verkar han vara 1,40. This is lies. Okej. Okay? Vill ni se hur lång jag är eller? Titta. Average door. Average door is averagely 2 meters in length. I am 187.5 maybe. You get... Don't tell lies. Och det var veckans fråga. Nu går vi över till vad nästa veckas tema är. Och nästa veckas tema är... Nej, jag har inget tema till nästa vecka. Men ni verkar klara er ganska bra utan tema ändå. Så det är fri... Ja, nästa veckas tema är fri kreativitet. Does it make sense? I don't know. Thank you for watching Reddit Bice. Vi syns nästa vecka. Have it good. Don't forget to like and subscribe. Bye bye! Like and subscribe the video, maybe something epic will happen, you know, and if you share it to someone, maybe something epic will happen then. I don't know how YouTube works, it's not my job. Wait.